Det finns olika typer av eltandborstar. Vilken du väljer är en smaksak. Börja med att lägga 2 cm tandkräm på tandborsten. För de eltandborstar med mindre munstycke kan man lägga 1 cm och borsta ena käken och sen fylla på med 1 cm tandkräm för underkäken. Börja gärna i överkäken, längst bak i munnen på utsidan av tänderna. Starta tandborsten och låt den börja jobba. Stanna gärna en stund på varje ställe medan du för den framåt. När du har gjort hela utsidan så är det dags för insidan. Avsluta sen med tuggytorna. När du har borstat hela överkäken kan du göra samma sak i underkäken. Börja på utsidan. Sen insidan. Och avsluta med tuggytorna. Hela tandborstningen bör ta ungefär 2 minuter. Undvik sen att skölja med vatten. Sen ta lite vatten på tandborsten, sug upp, skölj och spotta ut. Då har du fått ett både effektivt och billigt munskölj. Lycka till!